Tjena bröder! Ja, skönt det där med lilla Majsan. Mia! Ja, just det. Mia. Du, får jag fråga en sak? Vems idé var det där med hundtricket? Mario, jag har inget svar. Vems idé var det? Vad fan sitter du i kalsongen för? Hörru, ta av dig byxorna. Kom du hit med tuben eller? Ja. Men ta av dig byxorna för fan. Hur många luffar och pundare tror du sitter på ditt sätt innan du kommer hit? Vad snackar du om? Men deras skit som de lämnar efter sig sugs upp i dina byxor. Sugs upp? Sugs upp! Så kommer du hit och släpper ut i min jävla soffa. Ta av dig byxorna för fan. Jag vet inte, det kanske är så. Ta av dem istället. Han är dum i huvudet. Men skit i det. Du är dum i huvudet! Ta av dig byxorna! Jag ska träffa dig igen då. Ja, det är ju det som är det jävliga då, för att... Nej, vi bytte ju aldrig telefonnummer. Va? Ja. Det gick så fort, plötsligt var hon där och sen var hon borta och så. Alltså, du träffar drömtjejen i ditt liv. Du byter... Fan, det är ju dödsstraff på dig. Ja, men nu har ju du fått smaka lite på den här känslan som du inte har smakat på väldigt, väldigt länge. Förälskelse. Mm. Ja, jag hade ju gärna smakat på den känslan lite längre. Jag skulle göra vad som helst för att träffa henne igen. Fan. Ja, men Simon, det är ju faktiskt så att... Love hurts. It's true. Ooh, love hurts. Nej, fan, skit i Majsan nu. Den heter Kiki så spanar lite lammkött. Mia heter hon. Ja. Fan, jag orkar inte. Min franska kurs börjar klockan 8 morgon. Fan. Fegis. Ja, är du? Vi hörs här. Tja. Hörde du dig i min telefon? Förlåt. Tja. Tja. 50 på Everton Highscore, det är ju skitbra. Åh, jävlar. Håll dig på banan. Akta spöket! Fan, skärp dig då! Mario. Så nära men ändå så långt ifrån. Alltså. Men du är verkligen skitduktig. Du är mycket bättre än vad jag är. Hör du? Okay.